Ooh, baby. Och så är man lite småtrött också. Gud. Hej, där är Filip och välkomna tillbaka till 50-årsjubileums Philips Supershows reaktionsserie, där jag reagerar på alla mina videor som jag har gjort under tiden det här har funnits. Men innan vi fortsätter så kanske ni märker att jag är på en helt annat ställe, och det är för att jag har nu en lägenhet att bo just nu sen förra gången som de tog bort sen efteråt. Så jag hoppas att det här gången så kommer de inte att klanta över det. Och det roligaste är att den tiden vi ska reagera på just nu är ju det som jag gjorde när jag bodde på förra stället. Så det kommer att bli väldigt roligt att se hur det såg ut. Så mina damer och herrar, det är dags att reagera på den tiden som jag har gjort från 2017 till 2020. Och då kallar jag den här fasen för helvete! Och varför jag kallar detta är ju att när jag gör video så går det ju faktiskt riktigt bra. Men det är ju då det händer på YouTube, för att det är där det håller på att förändras lite som gör så att det går åt helvetet. Som det här så håller YouTube förvandlat till en familjevänlig sida, så då håller de på att begränsa de intäckningarna om de tycker att video inte är det. Något som kanske är väldigt konstigt om vi säger att jag har gjort någonting som är familjevänligt och ändå så är begränsat. Och för det andra så har de begränsat kanalerna så att de som inte har högre prenumeranter eller de som har tittat längre på video inte får tjäna pengar. Och detta har nämligen påverkat mig som har tjänat pengar under tiden, och så tog de bort den funktionen från mig. Och sist men inte minst så har vi den här kopparlagen som tog tag på YouTube över vad barn tittar på. Och då ville YouTube att vi ska välja sida över om kanalen är barnvänlig eller inte, som vi har nämligen blivit förvirrade över. Och därför så gjorde jag om hela konceptet så att den senaste huvudvideo läggs ut på min Patreon-sida till de som stödjer. Och sen efteråt så lägger jag ut den till YouTube så att alla får se. Så om ni tittar på den här videon på min Patreon-sida så vill jag tacka er att ni stödjer detta produktion så att jag kan fortsätta och arbeta med det som jag tycker om. Men nog med det, nu tror jag faktiskt att det är dags att titta på de videos som jag har gjort. Så häng med! År innan så gjorde jag ett jubileumsprojekt där jag har faktiskt nämligen arbetat jättemycket över det. Så efteråt så tog jag några månader paus över att göra något video. Så det video vi ska titta på just nu är ju en comeback efter några månaders paus. Japp. Okej, det där kallar jag för en hangover. Vad är det för månad? April. Alltså det roligaste bara, jag vet inte ens vad för månad det är. Ja. Sen så tror jag inte jag behöver göra någonting. Jag menar, titta här. Ni kollar ju ändå på mina videor. Det ser jag på min analytiker. Jag undrar vad det kan bero på att det är många som tittar. Det kan finnas en video, tror jag. Va? Vänta! Vad skriver de? 10 000 tittare? Men detta betyder... Nej, YouTube! Varför gör du så för mig? YouTube, varför gör du så för mig? Alltså jag är så reagerad över vad som hände. Oj.
Ja, men det är också det där en sak. Man har bara hört att nu ska YouTube hålla på det här och då kommer det påverka av alla som gör video. Så det här är kanske det första som börjar hända tills allt annat kommer. Men å andra sidan, varför gör jag ju ingenting? Jag menar, här ska jag ju inte sitta. Vad de behöver är att de vill se mig göra nya animationer och video. Exakt! Philips Supershow är tillbaka. Som, ja, det skrev jag på titeln till den här videon. Så då ser man här att jag håller på att fixa lite grann så jag ska komma tillbaka. Och det roligaste är att under rocken så hade jag ingenting förutom mjukisbyxor. Så senare därefter så vill jag vara lite rolig och lägga till att sen efteråt så har jag kläderna på mig. Okej, det där var väldigt roligt att göra en comeback. Och den första video som kom ju tillbaka som är nämligen en animation. Och det är The Ultimate PSS Minifilm 8. Och detta har också varit nämligen någonting som jag inte har gjort efter bara några år. Så jag tror jag inte har gjort något annat animation eller något annat video för att jag har haft mycket mer fokuset på att göra medienördarna. Så det här är då den tiden då jag går tillbaka till det jag var och börjar göra några så här olika animationssketcher och olika såna här videosnuttar och recensioner. I wish that Steve should be here. Timmy. Steve? Is that you? Yes, Timmy. Alltså, jag måste gå tillbaka för att vad jag tycker om när jag gjorde Tim Cook, det är hans stora näsan. Alltså, det måste vara väldigt stor som jag har gjort. Alltså, vad tänkte jag på när jag ritade detta? Fidget spin. Minns ni att de var så virala, de här snurrande saken? Jag har ju det här någonstans, jag ska bara hämta den. Alltså det här var ju nämligen en viral sak där alla bara tog och snurrade för att, jag vet inte varför, det är bara en liten snurrsak. Och alltså den här köpte jag ju när det var Jakobsdagar och då var det någon sån 10 euro. Till skillnad av andra så var det ju billigare, så jag vet inte om det här är nämligen den originella fidget spin eller. Men som sagt, alltså det är många olika som håller på att göra såna här fidget spin, så men de var virala på den tiden. Look at that. Stock footage. Whoa! It's like 100% high budget production, but I used it for free and not paying it. Whoa! Ja, det där har jag nämligen filmat på något ställe och bara satte över den här vattenmärket för att det ska föreställa som att det här är nämligen en stockvideo. Och den här videoskit är min favorit. I'm a mountain. No, you're not. You're just a chocolate ice cream cone. Yay! Alltså jag tycker om den där skitten. Alltså det där hade jag som kommit på efter jag har sett det där bajs-emoji. Och här kommer vi till en video där jag kallar detta för This video will get demonetized. Och på detta video så är det som att YouTube läser över någonting som innehåller, och jag vet inte hur det funkar. Och därför gjorde jag någonting riktigt roligt när jag gjorde den här animationen. För att jag vill nämligen se hur YouTube kan alltså läsa över av allt som jag har lagt in. Och därför är det så roligt där på de gubbarna så kallar jag det ena för det där, så jag inte kan säga, och den andra för det där. För det kan också nämligen att man kan så misshöra någonting och så tror man att det säger ju det. Och då kan det vara så att YouTube kan läsa över och bara, ja, begränsa intäkter. Men jag tycker att det här är synd att jag har gjort den här animationen efter
när de har gjort om den här förändringen om att begränsa prenumerationen och minuterna. Så det var ju kanske sent att släppa ut, så jag fick inte uppleva om den här video har blivit begränsat från YouTube. Hej, vänta! Stopp! Klicka inte bort! För jag har en sista information som jag ska berätta till er. Alltså det här är som Back to the Future. Att jag kommer från framtiden och ville bara berätta att det här är vad som händer i framtiden, så undvik. Men det är inte vad det här video handlar om, utan det här är nämligen trailern till PSS Sommarlive som jag gick ut i slutet av livesändningen av den här, ja, den långa som jag hade inte räknat med att det skulle vara så lång. Så jag tror inte många såg detta trailern. Men PSS Sommarlive var ju nämligen en rolig projekt som jag har gjort, där jag sänder live varje torsdagar och söndagar under hela sommaren. Och hela detta handlar om att på den året så har vi valt att inte åka till Finland under sommaren för att min syster ska få sitt andra barn. Så därför fick jag ju då tid att göra detta livesändningar som jag gjorde, och det var väldigt roligt. Och nu vill jag dela med er om det som jag har gjort den här sommarlive. Och då gjorde jag någonting i bakgrunden som ett litet status vad det är som händer. Och jag ska visa er några av livesändningar som ni vet. Så här ser ni självaste livesändningen som jag gjorde. Och det här är nämligen den allra första sommarlive. Och ser ni någonting i bakgrunden som ni kanske märker någonting. Om ni märker den här det som lyser rött här i bakgrunden. Och detta är ju ett status som visar när min syster ska föda sitt andra barn. Så detta är väldigt roligt, och detta har jag hållit på i varje program tills när det började hända. Så vi kollar och ser på varje program och ser hur det ser ut. Så här ser ni mig sitta och spela Sonic the Hedgehog, och då ser ni där i bakgrunden, där lyser det rött. Och här ser ni mig spela Mario Time Machine, och än så länge rött ljus. Och Portal 2 som jag spelar, rött ljus. World of Illusion, rött ljus. Tills vi kommer till program nummer 10, och då händer det någonting i bakgrunden. Ett grönt ljus. Alltså så är den andra barnet född, och jag blev för andra gången morbror. Och det var väldigt roligt att göra den här sommarlive, och jag hoppas att jag kommer att göra någonting liknande, fast kanske kommer det inte att vara någon sån här sommarlive. Det kan hända, man vet ju aldrig. Men jag tror jag ska hitta på något annat sätt som liknar som den här sommarlive som jag gjorde. Och då kommer vi till den här recensionen där jag berättar om Steam-hårdvaror, alltså Steam Machine. Och det var inte kanske det bästa av alla, och jag säger faktiskt att det inte är problem med detta. Jag var ju faktiskt förberedd när jag skaffade Steam Machine att det kommer att vara Linux operativsystem, och då kommer det bara vara de spel som funkar i detta. Men många andra, de har ju faktiskt väldigt förvirrat över, som de tror faktiskt att allt som finns på Steam kommer nämligen att funka i det. Men det är ju bara nämligen en dator som kör i en operativsystem. Men jag har inget problem med det, för att det här är ju ett PC-speldator där du spelar framför en TV, så att det känns som att du sitter och spelar från en TV-spelkonsol. Och det är därför senare, några år efter, så gjorde jag den här recensionen, för att jag skulle vilja berätta att det här är ju en PC-dator, det här är inget som en TV-spelkonsol. Men sorgligt nog så finns inte Steam Machine längre, för det blev ju ett stort fiasko, och då la de ner självaste hårdvaror, och Steam Control finns inte längre. Och det var väldigt dramatiskt sista minuter när de sålde bort alla Steam-kontrollen i
rejäl reapris och då blev det ju slutsålt på direkt. Men när jag gjorde den här videon så gjorde jag i 2 delar, så jag delade självaste hårdvaror. Så jag börjar med att prata om Steam Machine, så pratade jag Steam-kontrollen separat eftersom att det är 2 olika saker. Och Steam-kontroll, du kan ju koppla den till en PC-dator och spela på det direkt. Och där gjorde jag lite speciellt med självaste video. Och vi tar som till exempel den första delen, så har jag på mig en röd flanellskjorta. Och om vi tittar på den andra delen så har jag en svart flanellskjorta. Så här gjorde jag någonting riktigt speciellt med detta recensionsvideo där jag varierar vilken skjorta jag har på mig. Så det första har jag det ena och sen vid nästa video så har jag då det andra. Som till exempel här i den här bilden där jag visar när jag spelar med tangentbord och mus. Här har jag den röda flanellskjorta och sen den andra så har jag då den svarta flanellskjortan. Och den är filmad i samma sekvens. Så när jag filmade detta så filmade jag först med den röda flanellskjorta och så gjorde jag det. Och så sen efteråt så bytte jag skjorta till den svarta och filmade i samma sekvens. Så ni ser faktiskt att det blev ju exakt samma bild. Om vi hoppar i varje så ser ni faktiskt att tangentborden rörs ju inte ifrån bordet. Men en skylt har stört mig sedan hela mitt liv och det är den här skylten. Det här är gång- och cykelbanevägskylt. Och den här video som jag har gjort, här vill jag faktiskt berätta över den här vägskylten som jag har faktiskt stört över under hela mitt liv. Och anledningen varför jag har ju stört över för att man brukar ju se den på gatan när man ska veta så här: okej, här kan ju de gå och här kan de cykla. Men det som har ju stört mig med det är ju att det säger ju inget mer. Alltså det bara visar ju här kan man ju gå och här kan man ju cykla. Och det är därför jag gör det här videon, för att när jag brukar gå så har jag ju problem över när jag möter någon som cyklar. För det är på samma väg som man håller ju till. Och detta tycker jag faktiskt är det problem över när jag ser en cykel. Då vet jag inte så här: okej, vilken väg ska jag hålla? Ska jag hålla på vänster sida eller ska jag hålla på höger sida? Och den här skylten tycker jag mer om med streck över sig när det är en väg som har streck. För där berättar de bättre än vad den skylten gör. Jag minns ju faktiskt från när jag gick i skolan. Då fick vi se på den här informationsfilm om trafikskyltar. Och den trafikskylten när jag såg det där med streck över, för den visade först, då tyckte jag mer om det än den här vägskylten där man placerar båda två i mitten. För på den förra så berättade den mer vad man ska hålla sig, men på den vanliga när man bara sätter dem i mitten, då vet man ju inte vad man ska hålla sig. Så jag hoppas ni förstår det här problemet när jag ser den här skylten. Och den här sketchen alltså. Bara en korv alltså. Alltså den här sketchen, alltså det kom jag på bara spontant och tänkte så här att undrar om man kan göra någonting som har med korv att göra. Och ha en sån här diskussion över varför det ligger en korv på bordet. Varför har du tagit fram den? Jo, jag tycker att dessa korvar är lite speciella. Vadå speciella? Det är ju bara en korv. Ja, fast speciell. Men vad är det som är speciellt med det? Och det roligaste är när detta var inspelat. För här var ju också då samma dag där jag och Marcus ska livesända när jag sitter och spelar Amnesia i hard mode. Och då tänkte jag på innan så här: hej, vill du komma lite tidigare och vara med och spela in en sketch som jag hade kommit på? Och då ställde han ju upp det, så då kom han ju lite tidigare och gjorde den här sketchen. Och sen efteråt, då sände vi ju då live. Är det för att den är rå? Nej.
Är det en specifik korv? Nej. Smakar det någonting? Kanske. Men det vill du inte veta. Alltså det roliga, när jag klippte ju detta så har jag ju använt samma bild när han säger ju nej. För jag tycker faktiskt att det är roligt att han då använder ju den här samma ton när han säger det. Så jag hade ju lite roligt när jag satt och klippte. Vadå? Är det en hemlighet? Nej. Och där kom det ju samma sak igen. Men det är bara en korv. Det skadar väl inte mig så? Se? Skadar väl inte? Så, vad är det som är speciellt med den här korven? Den har gått ut för en vecka sedan. Okej. Alltså den här sketchen var riktigt roligt alltså när jag gjorde, och även Marcus också. Men alltså jag måste faktiskt bara säga en sak som jag har någonting att säga om Marcus. För det är nämligen så att det känns som att Marcus har betytt jättemycket för det här. Alltså för Philips Super Show och även för mig som kompis. För det roligaste med honom är ju att han ställer ju upp till allt. Som till exempel som han ställde upp sig för att göra rösten som kvinna från Arbetsförmedlingen i Medienördarna. Och att han ställde upp sig för att vara med i en livesändning när vi satt och spelade. Och lite mera av den här livesändningar också. Och även den här sketchen. Och jag känner mig att det här är någonting man visar var hjärtat kommer ifrån. Och det var som en gång där jag satt och sände live, som när jag satt och spelade Kirby Funpack där jag gjorde skattjakt. I slutet av livesändningen så gäddade han mig en donation. Och en rolig sak är att jag sa ingenting till honom någonting om att han skulle donera, utan han gjorde det spontant. Så jag hoppas Marcus tittar på detta. Jag vill tacka dig för att du ställer upp till allt som jag håller på för detta. Och jag tycker faktiskt att det är roligt att vara med dig. Och jag hoppas att vi kommer träffas igen och göra någonting allt annat och göra någonting utanför. För det är roligt att vara med dig. Det tycker jag. Och här kommer vi då till bästa animationssketchen som jag har gjort. Den heliga bajskorven. Och den här video, detta var från början gjorde jag som en lite så här bilaga i min gymnasieskola när vi gjorde den här skoltidningen. Så då gjorde jag en sån här bilaga separat med alla de här seriesnuttar. Och en av dem så har jag gjort som var ju den här heliga bajskorven. Och sen efter bara några år så tänkte jag på så här att tänk om jag kan ta med det som jag har gjort den här seriebilaga från när jag gick i skola och göra det som en animation. Och det blev faktiskt riktigt roligt. Och jag fick ju också med 2 skådespelare alltså från mitt jobb och göra de här rösterna. Och det blev ju faktiskt riktigt bra det här. Och då ska jag också säga så här att vi vet ju att det är många som håller på och tittar på den här Laughing Police som jag har gjort. Det här är då det andra som många är det som fortfarande tittar på. Och jag kan säga att det är rätt många som har tittat på den här videon. Och jag ser att den håller på att öka också några tittare. Så ja, det här blir ju väldigt roligt. Det här blir en riktig fight över vilken som kommer att vara den mest tittande. Kan det vara The Laughing Police eller Den heliga bajskorven? Så det här blir ju roligt att se om Den heliga bajskorven kommer att ta topplaceringen efter The Laughing Police.
Ja, och nu kommer vi till nervösa nyheter. God kväll. Det här är dagens nervösa nyheter. Alltså den där blicken, alltså det där blir ju inte gammal, den här blicken som... Det där måste vara min grej att göra det. Alltså. Och så har vi det här. Alltså det där måste vara roligt att göra. Och bara spela på som allt det där. Ja. Hur den här video kom till. Jag tror inte det här var det första jag hade ju tanke. Utan då hade jag ju mer tanke som en sångartist som ska sjunga framför scen. Och då är artisten nervös. Och då tänkte jag ju från början så här att när den står och ska sjunga men står kanske stilla och är jättenervös. Då var ju tanke på att hela grejen ska handla om olika kameravinklar som filmar. Ni vet ju när man tittar på Melodifestival och där de står och sjunger. Då brukar de ha så här olika häftiga kameravinklar när de filmar. Och det är vad jag tror att det var min tanke. Men jag tror inte att jag gjorde det. Tills jag kom på det här att när man sitter och gör nyheter. Alltså jag har aldrig sett någon göra en sån här sketchvideo där de gör nyheter och så känner de sig nervös över vad de ska säga. Så det här måste vara det första som jag har gjort. Och nu mina damer och herrar så har vi kommit närmare till den sista video som vi kommer att titta på. Och den sista video som jag har gjort är ju en animation och jag vet ju att det kommer ju sen efteråt, men den sista animationen för detta tiden, och det är en rekreation på en scen från 1931's Dracula. Och detta gjorde jag så att jag har sett en klipp från den filmen och jag har ju även sett hela detta. Men den klippen var ju nämligen det som jag har fastnat mest på. För jag tycker faktiskt att det där är ju det bästa scenen det har gjort. Som visar ju allt med om Dracula och Van Helsing. Och därför gjorde jag ju från scen till scen exakt hur det var från självaste filmen. Och även dialogen var ju också samma sak. Förutom att jag la till när Dracula säger blö. Så därför är det ju så bra att jag kan alltså berätta till er att det här är ju då scenen där jag tyckte mest om. Och jag kan visa då en liten del vad jag tycker är mer roligast. Och det är den här delen. Come here. Och den där andningen. Okej, varför jag tyckte om detta, för att det är vad jag tycker faktiskt att det är komiskt när han bara säger kom. För det gjorde han ju det i filmen. Om ni tittar på självaste klippen från detta. För det tycker jag faktiskt att det... Där tyckte jag att det var roligt. Och jag vet att filmen ska vara läskig. Men även om det var på den tiden när det var svart och vitt. Så alltså det var väldigt bra film. Men vissa delar tycker jag faktiskt att det är roligt. För att ja, allt som man ser. Your will is strong, Van Helsing. Blue. Och den här scenen tycker jag också om. More
Wolfbane? More effective than a wolfbane, Count. Indeed. Blö. Ja, och det var ju det alltså. Och det här är också bra alltså när jag gjorde den här animationen. Just för att visa att den här scenen som jag såg när jag tittade på en klipp men som senare efter såg hela. Det scenen är absolut min favoritscen. Och jag tycker att det är kul att göra den här rekreation på den här scenen. Ja, och det där var video som jag har gjort på den tiden och jag har faktiskt upplevt att det var inte mycket som var pinsamt eller cringy över det. Så jag har tanken att det här måste jag vara så att det här har jag gjort nu bättre. Hur jag gör video och jag blir bättre på att animera och klippa och allt annat. Så det var inte så mycket över det och ja, jag har blivit bättre under de senaste tiden. Och nu mina damer och herrar så har vi ju sett på alla mina gamla videos som jag har gjort sedan 2006 där jag startade. Och det var en väldigt bra resa att bara titta från hur allting började och sen hur det ser ut till senare. Men reaktionsserie är inte slut än. Så nästa gång så kommer vi få se vad jag kommer att reagera på. Så missa inte det. Och har ni några frågor, komplimanger eller något annat ni vill säga till mig så skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Alltså philipsupershow@gmail.com. Så till dess, fortsätt att titta på detta och följ även på min Facebook-sida om ni vill veta mer vad som kommer att hända. Så tack så mycket och så ses vi nästa gång. Hej!